Bonjour. Tack för det. Och då kör vi dagens första hit. Damerna alltså. Då ska vi se hur det går ner i långsvängen här då. Det är den åtta tillfången som tar ledare. Här är det inte den svarta som är absolut snabbast. Och så norskan, hon snurrar runt där. Ska vi se, de kommer där borta. Nej, helvete! Kommer de här svarande som står här där till. Det är inte det då. Det är det här. Det är bandet spelar bil med Tobbe Svärd, ser det ut. Det är första gången här på den bakom det. Han har gått på den från Halmstad. Där har vi en svartlag också, 604. Åker på svartlaggan. Det här är Emil Lestor, en på de långsiktiga. Vi går. 43 år i år. Och platsen där har vi satt med 600 med sitt mål och skott, alltså Lee Williamson. Men Camilla Larsson verkar också vara utökad på ett gånger här i ledningen. Och på andra platsen där borta har vi fortfarande Maj-Helene Fridelund. Men på tredje plats har vi fortfarande då Hanna Gustafsson från Halmstad. Och sen har vi ytterligare en åka då på en fjärde plats, 605. Och så Nathalie Wilhelmsson. Men en överlägsen seger, det plockar då Camilla Wernersson från Linköping. Grattis till Camilla Wernersson i alla fall, 7 poäng med det till motsatt tävlande. 607 till Sandselin.